som flaket innan de blev flygabwehrkanoner. Tyska är ett fantastiskt språk när det kommer till militära termer. Vänster och A, eller? Vänster då. Min ace crew kommer att rusa in. Brum. 20 mm gun. Det är 40 okej okay, för ammunition. Vi kör om en skogsmård som är alldeles för seg för att hänga med. Okej, ja, ni svarade inte så jag hoppar bara in och kör efter dem. Vad svarade inte? Jag frågade angående ammunitionsmängd om 50 var tillräckligt eller om jag skulle ha mindre, men jag får köra med 50 tills respawn. Alltså, har du automatkanon ska du ha ganska mycket, för den äter ju ammunition som fan. Ja, givetvis. Jag har inte rört ammunition. Brukar jag köra med när jag kör Panzer 2-an. Okej, jag har 40, så. Ja, okej, 40 band. Nej, det här är inte Panzer 2-an, det är någonting annat. Ja. Det här är en 37 mm kanon. Ja, men då är 30-40 bra mängd. Okej, men då behåller jag den på 40 helt enkelt. Nej, men om jag kör luftkanonvagn, då är mitt jobb ändå att hålla sig bakom. Och då överlever jag ändå inte fights med fienden, liksom. Jag spanar vänt. Var inte på den här kartan jag välte tidigare? Nej, det var det inte. Nej, det var Sinai, va? Nej, inte Sinai. Det var en skogskarta. Men bara jag försökte hjälpa mot vältning? Ja. Raketjävel. Jättefin stensatt väg här. Då känner jag att jag måste köra på den. Mot Bertil! Ett fiendefordon i sikte. Det är några stycken där. Jag har ett fiendefordon rakt framför mig som vägrar flytta på sig. Är du säker på att det är ett fiendefordon? Bör det brinna om du skjuter på det? Jag har inte prövat att skjuta på det. Jag tyckte inte det var värt ammunitionen. Men han körde rakt in i ett par stenar så jag rammade väl honom in i fördärvet. Miss! Var det fienden? Target undamaged! Där, jag har target destroyed, yes! Panzer 3, inne i japanska trädgården. Rör sig fort! Det. Inte längre, han har ställt sig still och nu har jag skjutit honom. Killa sist, nice! Gott, Gomer! Oj, det är en M22 här och en LVTA1. Där, jag ser honom! Jag ser honom! Hit! Fienden rör sig! De rör sig vänster ut. Critical hit, Tetria. Jag tror jag fick besättningen. Hit, toppen på tornet. Han brinner, nästa målväxling. Jag skjuter på LVTA1. Ja, det gör jag också, target undamaged. Hit. Critical hit, tornet. Hit. Det är de här tillfällen man behöver mycket ammunition. Fan, hur mycket tål fanskapet? Alltså, jag har... Hans skytte måste vara jättedöd just nu. Nu är den killa sist. M22an. Höger flank, M14. Jag ser, jag kommer att hjälpa dig. M22an kan ändå inte skjuta på. Jag bara 13 skott. Två stridsvagnar till höger. Totalt 3 stridsvagnar, helt pluton. Jag slänger 4 stridsvagnar. De försöker flanka dig. Jag försöker sätta ett skott i den. Hit! Jag fick honom i tornet. Jag faller tillbaka och fortsätter skjuta fiendens torn. Han backar. Jag ligger i defidal här. Jag försöker få frontpanseret åt deras håll. Critical hit. Critical hit, Panzer 2, Panzer 3, sorry. Torn träffat.
ytterligare träff på torn. Fuck, min kanon gick åt. Träff i torn. Brinner. Träff i torn, han missar. Igoko. Träff, träff på Igoko. Miss. Jag brinner. Cause you're burning, burning with desire. Miss. Vem är det som skjuter på mig? Alla. Ja, jag går på det. Jag tror dig. Ja, fan, träffad. Jag fick jävla kul. Stod M40 och sköt på mig där, okej. Ja. Jag ska se om jag kan få in... Två taget destroy, det var fan så okej. Mot A igen då. Target destroyed, P35. Bra jobbat. Jag faller tillbaka mot A. Mm, jag är på väg dit. Jag tror att vi har nedkämpat alla fientliga stridsvagnar vid ja, eller inte vi har, vid som försökte flanka oss. Det var en M1441 där också, jag har inte sett den dö än. Den som knuffade mig. Vi har två stridsvagnar där just nu. Min motor är också lite kaputt, så att vi ska försöka nu. Där har vi mot skogsmården. Så, min motor är igång igen. Vi förenas mellan A och B då. Egentligt flyg! Flygare skydd! En Spitfire! T-44. Jag ser också en Spitfire. Fire! Firefly! Yes, jag har dig, Adler. Jag följer efter skogsmården här, han verkar vilja köra spawn camping. Gör så. Jag hoppar in i ett flygplan så länge och försöker avansa luften. Junkers i luften. Men vad fan då, du kan inte spana bakom mig, din jävla halv med här till fransman. Så där, nu fick du en salva så du teg. Ah, han träffade min oljegrej. Oljetråg. Olje någonting. Jag har i alla fall ingen. Vad gör du, skogsmård? Haha. Såg du ens att jag var bakom dig? Pansarfjant, du kan inte flyga! Han kan inte avsluta mig, jag ligger liksom i noll... Ha! Mission accomplished, jag överlevde med flygplanet. Det var lite roffelstomp där. De hade inte så mycket chans. Och fortsätter vi med det. Om jag har någon XP. Tank Commander, nej, jag vill 290 för att höja dem ett snäpp. Ah, ja. Är alla redo? Redo. Jag är redo. Squad member for ready. Hallå? Och squad member for ready. Skogsmård inte, nu är skogsmård redo. Vänta, hoppa. Hörs jag? Ja, du hörs. Ja. Jag funderar när jag har kört på 2.3 och högre, eller liksom 2.3 2.0 battle rating, så har det varit mer bottar och mindre folk, eller man ska säga. Har det varit bottar? Jag tror det, för alla har namn som typ konstigt, alltså de har bara ett mans förnamn som nickname. Då undrar man ju om det är bottar, för man spottar ju spelare, ja, rätt folk fort på vad de heter. Great, alla kommer tro att jag är en bot. Mot A, eller? Ja, vänster mot A. Och sen klättrar man upp på B, och där brukar det vara folkstockning. Trafikstockning. Nej. Den spånar inte mitt framför mig nu, tackar. Ah, jag kunde tydligen välja antipansarkäll. Så då väljer jag ju 40 av dem istället för 40...
Ja. Standard. Det är en bra idé. Om du har uppfunnit pansargranater 40 ska du ju köra med den, för den är bättre. Obviously. Eller om, eller ännu hellre någonting explosivt, men det är inte allt som har explosiva käll som kan penetrera. 20 och 37 mm så är det faktiskt inte värt explosiviteten. Nej, det är för sig sant. Oj, nu var jag för snabb. Bättre. Har du att du var för sig sant? Har du däremot... Var är de? Har du däremot en högre battle rating, så får du tillgång till pansargranat 39 som har typ... Du 50 mm och 75 mm är det en bra idé. För du gör mer skada när du väl penetrerar. Ja. Yes. Du slipper de här situationerna för det är 10 granater än och det är hit, men ingen av dem gör faktiskt någon skada. Ja. D26. Eller när man får en critical hit som bara går rakt igenom och kanske tar ut critical hit på kanonen, men inte faktiskt skada någon av besättningarna. Det känns som ibland med pansargranat 40 så är det lite av en exercise i att snipa genom ett genom någonting man inte kan se huvudet på dem. Vi rullar uppåt. Jag har en fiend där som jag ska gå med kulspruta. Hit. BT5a! Target destroyed. Fuck! Han backade den jäveln. Critical hit. Jag rullar upp bakom dig, Adler. Ja, vi har en BT5a här då. Kvitteras. Fan, miss! Jag måste backa och... Det är två BT5-or här. Reparera. Target destroyed, yes. Artilleri. Det står folk runt hörnet här, Jonathan, se upp. Critical hit, fuck, det blir utslagen. Okej, okay. Jag ser upp. Då battle med M31 då. Så länge vi håller A och B så är vi ju... Det där, du fick lite health and repair. Jag sätter in lite artilleri mot dem där. Ja, kul. Vi har väldigt mycket vagnar på B nu. Yes. Ja, men det är väldigt mycket fiender här också, så att... Ser du inte? Där har vi en. Jag sätter artillerisalva på honom. Bra, han flyttade tre på sig hits då. Med mitt artilleri, så det var ju... Hit på en R35a. Jag kör ner och försöker... Target destroyed! Target destroyed! Jag ser om jag kan få lite flankeld på dem härifrån. Ja, jag ber mig lite och försöker flanka dem mot sig. Oh, det är en på B i princip. Jag har inget visuellt här. B35a... Där, jag ser dem! R35a! Mål, rakt fram! Sänk ton! Hit! Lägg en artillerisalva på C, för allt annat är för nära. Han brinner! Den jävla fransmannen. Fransmännen har mycket pansar, men dålig fart. Ofta ganska klen. BT7an hängde på mig på flank. Flank. Fan! Point blank! M2! Point blank! Hit! Det finns en M2 som står på objektiv. Eller är han dö? Critical hit! Jag tar eld. Hit på pansar 3B. Fienden står vid Charlie och sniperar. Nej. Jo tack, jag står och sniperar honom tillbaka. Target destroyed, M2. Jag försöker flanka C, se om det hjälper något. Target destroyed, pansar 3. LVTA1. SU-5, pansar, jävligt mycket pansar C. De rör sig mot oss. De har en D35 där borta. Väck! Jag ser honom, det är en fransk pansarbil som är, kan vara lite jobbig. M2 bakom mig. Oh, hela sist på. Den där LVTA1. Han avancerar mot C.
Jag slog ut LBT-A1, eller någon slog ut den. Jag fick killa sist på dem. Ja, tack. Den där AMB-35... Men dö! Har vi tappat Bertil? Ja. Fiende, enemy kill assist, skör upp på Bertil. De har dock inte erövrat på den. Okej, jag kör upp på Bertil och försöker ta. Jag står på Bertil. Hit på AMB-35. Jag svänger dem och försöker vända frontpansar mot fienden. Hit. Target destroyed. Lägg lite artillerihjälp på dem som kommer här. Jag står och reparerar här vid närheten av C. Fuck, ett flygplan skjuter på mig. Bertil är i mål. Inte bra. Min gun död också. Jag blir skjuten av en M2 som står borta vid deras span. Zone captured, yay! Jag ser en M3 riktad kanon. Jag behöver hjälp här borta, annars kommer jag dö snart, tror jag. Nej, det är en LVTA1 här, jag måste slåss med först. Ja, nu blev jag utslagen. Jag har... vänta, det är... Fan! Jag slog ut min besättning. Jag blev också utslagen av en Stuart. Av en pansargranat som såg ut att passera genom en massa jävla sten. Nu har vi alla punkter i alla fall. Hit! Nu fick han en kompis dock. Jag tar en flakpanser då. Fuck, där blir jag utslagen. Mm. Jag tar en flakpanser i händelse av att fienden försöker använda flyg för att... Ja, det låter bra. Det var lite flyg som anföll mig vid C. Titta bakom så smart så får du se vad jag tycker om dig. Trevligt. Visst är det. Det är soldathumor är aldrig fel. Du menar tonåringshumor? Det är ett hjärta. Så det är inte riktigt tonåringshumor på det viset. Sakta vi oss från ravinen så vi inte trillar ner i den. Är det den där du, både du och automaten? Nej, det är en annan ravin vi trillade ner i. Den ligger vid B. Så ni har således trillat ner i alla raviner, bra att veta. Inte alla än, men många. Du missade, Fornader, du missade tidigare idag när bara Jonathan var in. Jag körde 2.3 strid och lyckades välta med två av mina tre vagnar på samma ställe. Det var ju lite, det var ju faktiskt lite jobbigt. Börja rundan, ja. Jag har tydligen fullständigt glömt att ange crew points. Det finns en av mina crew som har 31 crew XP points som jag inte har gett någon som helst. Ja, men efter ett tag så blir det att kosta en hel del att investera, så att... Jag är redo, är ni redo? Det är ni. Jag är redo. Då kör vi. Ja, oh, gud, Adler, den där videon du länkade, den är ju guld. Från TF på fredag, för några år sedan. Han la alla svordomarna på slutet av videon. Ja, precis. Bra, då vet jag vad jag ska titta på sen. Är det bara TF2 du blir så där, eller spelar det ingen roll vad det är för spel, bara det går dåligt? Alltså nej, Sverige är ju mest när, ska vi ta vänster eller? När det går bra och någon gör slut på det går bra andet.
Ja. Okej, då måste jag vänster. Vänster. Då måste jag ställa, då måste jag ställa en ärlig fråga. Hur många gånger svor du under halv åtta hemma hos mig? Ja, för de klippte ju bort. Okej, okay, så vi ska bara ta A nu. Ja. Och sen det värsta var ju att den svordomen de behöll tryckte de på för hårt. Så det, blev... så det bara blev cringe av det hela. Ja, precis. Ja. Jag ska vända ut och in på det och doppa det i limejuice, tror jag det var. Ja, just. Nej, men jag har haft förvånansvärt antal bekanta som har varit med i det programmet. En av mina legionskamrater var med i det också. Legionskamrater? Ja, från 501st Legion. Jaha. Star Wars. Det var han med R2-droiderna. Egentlig BT-7A. Jag är inne på A. Jag backar in hörn och... försöker ligga i Jag försöker köra av vägen så att jag inte är på mitten av vägen och världens mest uppenbara måltavla. Skogsmård ägnar sig åt att vara världens mest uppenbara mål av det just nu. Bra! Nu får han ägna sig åt det! Ja, oh, så... bälte nästan! Jag märkte det. Vem annars käppala ställningen? Här kommer vi! Vad är alla fiender när man behöver dem? Det är lite det kul att bo 10 minuter bort från luftvärnsställningen. Vad är det där för något? En TCM-36 där borta. Ja, FCM, en fransman, ja. Ja, jag ser dem. Ja, mitt torn räcker inte. Du måste helfida åsen, den jäveln. Mitt torn räcker inte över. Han får en artillerisalva. Du och ditt artilleri. Artilleri är trevligt. Artilleriet är din vän, min vän och allas vän. Artilleriet är lite... klass till vad som annars var och skulle vara ett slagsmål. Jag träffar någon med artilleriet. Det har kommit lite patch notes för övrigt. Okej. Okay. Vi svänga vänster och se om vi kan åstadkomma någonting. Så är det skogsmål som redan svängt höger. Nej, vi svänger båda vänster. Det andra vänster skogsmål. Massor av stridsvagnar, massor av stridsvagnar, sökskydd, sökskydd, sökskydd. Det står en P1-bis där borta, kan vi... Jag har slängt en artilleri på den, den tyckte inte... struntade ganska hårt i det. Fan! Non-penetration. Fan, utslagen också av T26-an av alla jävlar. Aj, P1-bissan fick träff på mig. Critical hit på någonting. Jag har rört mig... Tagit en damage på P1-bissan, fan. Jag har rört mig i skydd in i flankposition. Jag tror inte de vet att jag är här. Men det beror på om de körde bakom mig eller inte. Jag ska se om jag inte kan få flankskytte. Min motor verkar också ha stollat ut sig fullständigt. Skogsmård kommer med förstärkningar här. Gott så. Jag ska bara rikta tornet innan jag... Där har vi M22an. Target destroyed! Nice! Vi... M22 är ganska hög level här framme. Jag ska se vad... där. Def, target undamaged, fuck, han ser mig. Är det en T26, är det en B1-biss eller? Ja. De är svåra att ta framifrån med tyska pansarvärnskanoner. Pansar T, jag är död, väldigt död, därför att han... Aha, de har för tjockt pansar, eller vadå? Ja. Ja, mitt torn har fastnat åt fel håll och... Nu byter du besättning också, ser jag. Jag och Skogsmård är här för att se dig dö. Skjut den jäveln! Target destroy, jag fick... Nice! Bra jobbat! Snyggt. På körande fot. Bra, då... Wow, en T26a.
Och mitt torn är fortfarande inte lagat. Men vem är det som juckar på mig? Skogsmål. Jag lyckades ändå skjuta sönder ett erkänt. Jag sitter fast i dig på något. Taget i Freud, en till. Vad fan, bra, jag har varit... Det är en till, men vad fan? Men jag... Alla juckar på mig idag, eller? Sluta! Det här är min lilla... samma hål, nu kör jag. Det här är min lilla flankplats och ni bara kör rakt in i mig. Ja, jag kommer att hjälpa dig att reparera lite här. Jag slänger en artillerisalva på B1-bissen. Tack så mycket. Varsågod. Det står en AMD-35 där. Target destroyed på honom. Kvitteras. Nice. Nu blir vi artilleribombade här. Ja. Och bombade på annat vis också, jävlar. Jag sätter in ditt artilleri där. Det är folk som rör sig mot punkten. Ja, jag ser det. Ska vi retirera och gå på den istället? Ja. Det låter ju som en bra idé. Var ja, behöver vi luften? Vänta, vi har en H-39 bakom oss. Ah, fan också. Jag har hoppat in i ett flygplan. En till! Fan, de är två stycken! En BT-7 på punkten. Target destroyed på honom. Han är död. Det kommer dock in någonting här på punkten, verkar som. Vi har en... Var det du som kamikasa den där? Ja, det var det. Där, vi har en B1-biss som kommer in på punkten. Han är... Jag har honom bara... Fan, nu sköt han sönder min kanon. Jag behöver hjälp! Hjälpen är på väg. Jag håller på att svänga min egen kanon mot... den jäveln. Ja, men ja, vad fan, jag skjuter dem med M24 där. Yes, jag ser dem. Hit. Ja, han är död. Jag måste stå här och reparera. Ja, jag med. Jag can't move during tank repairs. Kan du hjälpa mig, Jonathan, vore det bra? Yes, jag kommer. Jag har kallat in lite artilleri på den jäveln. Ja. Jag kallade också in artilleri på honom. Vi har en T26 i parken. Mitt torn svänger... Taget destroyed! Mitt torn svänger långsammare än fan... Hit på M24. Ah, fan, han kom undan. Det är Panzer 35 också. Sluta backa runt hörn, din fegis! Ah, fuck, där slog han ut mig. BT5. Targets destroyed. Targets destroyed, BT5. Rolig match där, då. Jävlar, jag slår ihjäl fordon. Jag ligger först i hela laget också. Men, han i helvete! Någon får ju slå ihjäl den jävla M2A4. Så många skott som jag har satt i den, så blir det ju garanterad killassist. Jag är... Och så blir jag skjuten om någon artilleri. Ja, där är en T26-jäveln som står och... Beter sig som en analretentiv fascist! Pansergrenadier... Souvenirbutik! Fuck you, träd! Ja, nu blev jag utslagen. Jag har en sista stridsvagn kvar. Se om man kan göra någon skillnad med den. Det har ju blivit sista jag också. Nu har någon kört om dig där på Nadler i poängen. Fan, tagit en damage på den jävla Panzer 3. Ja, vi är på väg att vinna. Ha, critical hit! Hårt. Vi kommer vinna det här. Tagit en damage. Men vad fan, vad är det för halv... Hit. Halv kommunist som skjuter oss bakifrån? Vad är en halv kommunist för något? Socialist! Ah, the best squad! Lever det! Det är inte så svårt när man är tre personer och två av dem är topp fem. Eller hur det nu blev. Ja. Battle trophy. Ja, jag också. Jag ska kolla min... Jag fick fem stycken backups. Profile icon, okej. Okay. Fick några kvinnliga officerare. Jag fick winter camouflage och Hungarian Armed Forces roundel. Nice. Ja, jag är redo när ni är. En match till. Ja, ni är redan redo, så då kör vi. Okej, okay, en match till för mig också. Sen så ska jag nog spela lite Airline Tycoon. Jag återupptäckte det spelet från min barndom. Det är fantastiskt. Det är... Men det ska du se, va?
Eller vad sa du? Ja. Det finns bara en spår, men vi kör på C. Stalingrad. Ja. Om man ska gå runt lite grann så att man kommer på en bra lokation. Rör på fläsket. Jag väntar på dig. Jag behöver någon som kan dra på sig elden. Säg som där, du hittar inte och behöver en vägvisare. Jag har en karta för det. Var bara glad över att det här spelet inte visar headings, för då skulle ni höra mig ropa ut vektorer. Låter utmärkt. 270 grader. Va? Ska du baka kaka? Ah, det finns tydligen heading i siktet. Vad trevligt. Eller nej, det är höjd information. Nej, men jag är ju van vid navigeringsdata från DCS. Så... Fuck you, staket. Vi har redan folk på C. Här ska jag flanka C. Stridsvagn M38 här. Det finns inte en korta som... Jo, stridsvagn M38 här som skjuter på mig. Jag tar gärna hjälp med honom. Yes, jag ser honom. Ja, nu kan jag köra igen. Så mot C. Se upp, skogsmål. Du har mer än en fiende där. Fler oklippta halvkommunister. Oklippta? Hippies. Ja. Hippies. Skogsmålverk. Klockan 12. Jag satte ett skott rakt in i en byggnad. Byggnaden dog inte. Dåligt av byggnaden, tycker jag. Men kan du flytta på det, ditt jubelkräk? Måste reparera, tror jag. Jaha, det tycker han inte att jag ska göra, tydligen. Det finns en brittisk stridsvagn precis bakom båten. Ja, jag satte precis. Han är satt i brand. Det finns ett skott i honom. Vi måste nog ge oss mot Bertil, för vi har för få zoner. Jag lägger en salva på Bertil, för det är hur många folk som helst där. Och jävlar, där åt ni artilleri bajs gånger 14, tror jag. Det är lugnt, jag överlever. Länge. Oh, där åt jag en artillerisalva. Jag träffade min artillerisalva. Där! Stridsvagn. Jag är exponerad, men... Target destroyed! Där fick den jäveln! Kom ihåg att man alltid kan skjuta igenom järnvägsvagnar. Fan, så blir jag skjuten av en T26 här från... Hit! Sänk! Critical hit! Han stod jävligt långt bort. Hit! Fan, jag äter skit. Ja, gör det. Besättning här, det går inte bra. Kan jag hjälpa dig med reparationerna? Nej, hjälpa besättning. Nu ställer du... Ja, precis. Den där är skitbra att ställa så på. Nej, bakåt lite. Så jag kan skjuta. Bakåt lite. Så, jag behöver ha mitt eget torn. Ja, där dog mitt. Hit. Jag skjuter på Panzer 3-5. Han skjuter med KSP. Det är ofta väldigt lite, men det kan göra något ibland. Så. Ett. Jag har fastnat. Jag byter besättning. Ja. Och dött. Target destroyed på en M3 på 600 meters håll. Trevligt. Han stod nästan borta vid A. Jag tar nog en Panzer 35 jag också. To battle! Vi har en... det var en Hurricane. Jag var liksom, varför är den så nära? Alltså bara... Jag har artilleri.
Han lägger precis bortom B. You do it. Hurrikaner! Wow, jag blev totalbombad av hurrikanen. Man missade både med bomben och kamikaze-attacken. Jag kallar in flyg. Enemy kill assist. Där, fienden har en KI-44. Ah, hitbomb han för 2 dak. Critical hit. Det är bra, håll käften nu. Flygplan nedkämpat. Jag går in för att anfalla. Jag krävs att jag ska slå ut den här jävla skiten. Så, äntligen. Lägg en artillerisalva på target dem. Target destroyed. Fan, jag behöver... Fan, jag blev skjuten av din artillerield, Adler. Men fan. Jag sa ju att jag la en salva på Bertil. Ja. Jag överlevde flyget, så jag är tillbaka på marken. M1340 här. Jag lägger en salva på Bertil. Och en på den där fienden som står där. Tartan damaged. Nu slutar röra dig fram och tillbaks, ditt jävla as. Nej. Det var riktigt. Killa sig. Jävla M1340. Critical hit. Måste ju ta själva punkten också. Killa sist. Ja, killa sist. Men det var inte M1340. M1340 klockan 12. M2 rakt fram. Nu vinner på punkten. Artillerield, aj. It's gonna hurt. Där, wow. Visuellt. Hit. Ha, träff. Target destroyed. According to intelligence. Okej. Okay. Står en M22 där borta, ser ni den? Nej. Fuck. Fuck. Ta C. Jävla folk det var borta vid C då. Aj, och det är när de slog ut mig. Vi är bra ifrån oss, men inte laget. Nej. Sista vagnen. Någon tar A i och för sig. Det är bara en enda vagn borta vid A. Men han tar punkten. Och så står jag här som en anka. Quack, quack. Det finns en stridsvagn här. Ja, jag blev utslagen av en BT-7. Någon kör precis upp mot A. Se hur det går med den sak. Nu har jag sista vagnen här, min Panzer 2F. Det är ett bra fordon. Ja. Har artilleri, jag slänger det på C. Gör det. Jag har också artilleri, men jag är lite långt bort just nu för att slänga det med någon form av precision. Mm. Jag har massor av fientlighetsvagnar här. Vi får se. Vart är här? M2. David 7. Eld! Target destroyed! Nice. Jag är precis väster om C. Avancerar mot C. En M3 försöker... BT7. Ja, jag ser honom. Han är bakom den jävla silon. Hit! Wow, han kom fram!
Fuck, han slog ut mig. One shot kill. Fäck. Ja. Jag är också utslagen. Jag lever fortfarande. Ni har 2 punkter i alla fall. Vad fan? Hur länge till då? Jag har vält. Jag vet inte om jag kan göra så mycket här. Jag är på väg. Vad fan? Nu vinner vi fast jag inte får vara med. Ja, nu tar de Bertil. Nu blir jag beskjuten om någonting här. Okej, men då kör jag Bertil så att de vet om vi kan hindra dem från att ta skit. Gör det. Jag tror jag får nöja mig med att jag gjorde ett misstag och välte skiten. Det kommer förlora Bertil. Ja, jag sätter in artilleri, det är väl typ det jag kan göra. Jag kallar också in artilleri på Bertil. För lever ni fortfarande bägge två? Jag lever men jag har vält. Jaha. Ett. Jag sa ju det, jag har vält. 200 meter. Ja. Artilleri. Så kör du Mercedes vältklass eller? Target and damage, vad fan! Jag blir i alla fall inte beskjuten längre, så jag står här och reparerar, men jag kan inte göra ett skit, för jag vält, och det finns ingen friendly i närheten som kan komma och välta upp mig heller. Jag fick crew knocked out efter ett enda skott. Alltså det hade ju varit trevligt om den där, vad fan är det som står där, är det en BT5 eller? Nej, det är en M3A1 där som är friendly som kunde komma och liksom välta upp mig. Så kunde du göra något skit. Just nu. Vinner vi ju fast. Inte fort nog. Jo, men alltså det är de som förlorar poäng, inte vi. Alltså vi förlorar inte poäng så länge som vi har majoriteten av punkterna. Nej, precis. I status Q så kommer vi vinna. Okej. Okay. Men det hade ju varit trevligt om jag fick hit en friendly som kunde välta upp mig. Men skriv det i chatten i team då. Skriver man... Vad fan är chatten då? Jag vet inte om de har så mycket pansarvärn kvar, fienden. Nej, det verkar inte ha så många stridsvagnar kvar alls. Nej. Ja, det här är ju lite förnedrande att avsluta så här. Och vi vann dessutom. Accomplished. Även om jag tillbringar typ sista 3-4 minuterna där vält.